3204, en påse ligger i svarta och vita kulor. Antalet kulor är mindre än 10. Almira tar en kula ur påsen. Sannolikheten att det är vitt är 2/7. Då har vi vitt och svart. Sannolikheten att det är vitt är 2/7. Och det sannolikheten att svart måste vara 5/7. Det är mindre än 10. Och det är det. Vi kan inte ha mer än så. Vi kan inte ha 14 till exempel. Hur många kulor är vita? Så är vi aderna då. Vita, det måste vara 2. B. Hur många kulor är det totalt? Det ska vara 7. C. Hur många kulor är svarta? Det måste vara 5. Och D. Vad är sannolikheten att det är svart? Det är 5/7.